Sanning är i grunden en filosofisk fråga. Vad är sant? Och kan vi lita på det vi ser, kan vi lita på det vi hör, eller är sanning något som vi faktiskt måste kritiskt granska hela tiden och tänka oss fram till? Är sanning det som för tillfället är accepterat som sant? Under medeltiden trodde man att jorden var platt. Sedan steg för steg motbevisades denna teori. Och idag utgår vi från att jorden är rund. Det här visar att sanningen kan ändras och vi kan också inse att det vi tror idag att är sant kanske inte alls är det. När det gäller ekonomi så är det bra att komma ihåg det här, för att ekonomi handlar i grund och botten om olika slags teorier. Det är sant att EU gett stöd till länder med stora skulder, bland annat Grekland, Irland och Portugal. Det som man inte är överens om, det är om dessa stödpaket hjälper och om man överhuvudtaget behöver dessa stödpaket. Här kan man absolut föra en diskussion och vi ska naturligtvis vara kritiska till det beslut som EU fattar. Men samtidigt ska vi komma ihåg att EU pumpar inte in miljarder euro i olika länder bara för att de vill göra det eller bara för att de är snälla. EU har EUs framtid för ögonen. Och det här ska vi alltid komma ihåg. EU har goda orsaker till att fatta sina beslut. Det är många som deltar i beslutsprocessen. Och det jag försöker säga med det här är att ni får gärna ta upp frågor som ni är kritiska till eller som ni understöder. Men ni behöver studera dem ur olika synvinklar. Ni behöver vara noga med källorna. Var hittar ni informationen och vem är det som säger det? Vi kan lyssna på EU-kritiker, men vi ska också lyssna på dem som jobbar inom EU och som fattar besluten. För det är alltid lättare att vara kritisk till ett beslut än att fatta ett beslut och ta ansvar för det här beslutet.